Men vi nu kom till Tjatje. Tjatje där kommer att snicka sig nu inte halda atlanna som löktingen lagt fram. Här atlan att omboende från imiska Ungmannafeløgini som har vanor med just politiker i framtiden, eller bara läsande i förjon som har AHA för samfällagsfröjligen vision, får möjligheten att kjakast i allmänna rummen. Och i det kommer det att snicka sig halda atlanna, lkavøkstur och lkavøkstur, som landstyrsmären vid Vindemalen Johan Dahl lägger fram frutjaden. Det har länge varit kjakast hur vi skulle göra för att få folkene att komma åter till förjar. Folketallet i förjon är minskning. Håvas folk i nekvar flott til og ur förjon det flere viser som gjør støvna i det særlig oversamme. Fraflyting og vantande tilflyting det største avgåingen som förjar hava i det. Det i stora mån de unga, men særlig kvinnorna som flyttar borster. Ofta i utbyggar ørendom, men eisen jeg nemmer seg røynter. Samstundes som nekv ungfær av landen det ofta som flyttar atter til landet. Borar tuttleggen nekv minkar og borar avloppe, som måneden mellom født og deg, lågt. Här fram till alders- och kinsbyte i samfunnet så käckla nu att det allt att få ung emot till gammel och få kvinnor i bora för en aldre. Här så vi skiften sammanlagt har vissar att folketallet är minkande. Stövan kräver en amivisa haldarättland, här allt samfunnet teker avbyrd. Och somret 2012 lägger jaunarflokken ett uppskott till samtyktar för löktinge och man sätter i verk tilltök till att vänta gången vid fratlidning och minkande folketallet i förrjun. Här som tog löktinge under vi och brej sämja att tilltök skulle till för att skapa lkavøkstur. Och i oktober 2012 sätter Johan Dahl, landstyrsmären i Vindemalen, en arbetsbölk att göra en haldarättland och lkavøkstur och lkavøkstur. Vi skulle vara Lio 1. april 2013. Enda mål vid verkatlan att få eimers till virusyste som har vissar att lkavøkstur steggaver och göra en haldarättland som kan virka till att förgöra göras ett land och ifall inte väl till hellre än fra. Uppgången som arbetsbölken har finnit att göra en haldarättland som fämner att eimerska huvudsorsaker till att inte lkavøkstur i förjon, att räfesta kvar öke mest tujande för att få lkavøkstur i förjon, att skriva en haldarättland vid utötsligen längdtujar och stuttujar åtögon att sätta i verk, att göra ett tillmäle till hur arbetet kan skipas efter att haldarättland är leden landstyren. Det är det gjort. Frutjaden kundgjorde vindemålare herren haldarättlandna. Arbetsbölken kom till den nystöva att jag skulle heile 33 åtök till som skulle kosta landet 600 miljoner kronor om vi skulle komma trobeleggande till livs. Om det rätt eller skräft ska jag inte göra mig glöggan på, men vi då finns 4 Ungmannafeløgini som har en mening om detta. I rasen rummen där har vi Daniel Johansen i ombord Ung för Miflasjen, Peter Vatnhammar i ombord Unga Sambandet, Hannes Paul Jekvansson i ombord Unga Tjovelde och Johan Bäck Huskar i ombord Huxa. Välkommen tid. Tack för det. Vi lever bara inte utan. Första spårningen han gör så här. Arbetsbölken melder till att stäger uppehållare få arbetsfradratt och i mesta läge 30 000 kronor. Här som fradratten blir enast givande lönarintöga och inte i skattskilda intöga. Detta rättvist? Hur skulle det tjalda mindre skatt än EU2? Johan, vill du bara ut det här? Ja, jag har alltid till att detta uppskottet som arbetsbölken här melder till detta präkva till att lönarskatten i förrjon framvis för höver. Och det är alltid att vi när vi må hitta efter och det är mest till att vi må få lönarskatten ner. Det är sannolikt att några arbetsfamiljer som harspärrade att det kommer till skattatruste. Så jag har sett det som att man arbetar fram emot det att vi ska få skattatruste ner över alla skattastegen. Tack för det. Daniel Johansen för Ung för Miflasjen. Jag har det alltid gott att ta röna att få skatten ner och det är bara störst tecken på att skatten för höver än så att man blir lagt över, men jag har det viskar lutsen snett att ha röna göra skattalaktan till en stager uppehållare till att en familj kan alltså spärrt och jag har man börjar att lägga upp till kanske folk skiljas för det. Hvis jag fick att vita att jag kunde få 30 000 mer för att skilt från konu och stay skrasat att bygga hemma, så har jag nog just det visst inte var för min atrunaliga spårning. Så tog jag nog så några motors ner, men jag hade eisen till att nu handlar det en baglingren om att få fler folk att bygga vid förrjon och sådana, och tog jag alltid att till några andra ting som eisen kunde just mer än att det här vi få stage uppehållare. Det är snack om att hacka badnafradratten fra och vi 3 badn. Kan vi inte bara hacka badnafradratt så att alla kan få badn och få badnafradratt. Det är aldrig. Tack för det, Daniel. Peter?
Så tar bara så alltid att helt ungman för samband att detta prekvar att lönarskatten är över och vi halta att det är ett nog så jökengängande tillmäl i halta Atlante som är blivit lärt Johan Dahl så istället för att för efter en avvusen bolche så halta jag att man skulle minka skatten till alla fjällarna och så få händan troblagan till lus. Ja, tack för det, brother. Hans Wall? Jo, takk for det. Først og fremst er samtidig Daniel. Sjåen så slår av familien noen, men så eisen tar vi tvei med papen og tvei med mammon. Men nå tar vi om arbeidsfradrott til ansøkning oppgjaldaren. Og årsyn stille man har valgt at teka teibors ures ned før noen til at den særlig utsetter samfunnsbolker. Ansøkning oppgjaldare er han samfunnsbolkeren som er størst mulighet for å enda i fadrag av voa. Og så ikke eisen at einstekker oppgjald det som flytter oftast av landen og har ringas ved verger. Det som man tar seg om her, tregerer en uiløve på 20 millioner som sverer til at stekker oppgjaldar i fyrjon maksimum får 30 000 kroner årlige og i arbeidsfradrottet. Men samstundes så vi ser uiløven som kan få for å flytta og mulig få enlige oppgjaldar heimater. Og man får 100 enlige oppgjaldar heimater så gjør vi til 500 millioner landskassan innan 20 år. Så etter en stor ulle, og jeg har ikke råd til ikke at for å stola dem. Og annars så er det sant ved dem at skattene for høver man skal i flest ødel for en omgang at gjøre undatøk skattalaun, men det er så adrungande og nøyet mål at jeg går opp at det er movet strakk inn for at bedre støvende ikke andre oppgjaldere. Tack för det, Janus. Johan, tog en av vimersing? Ja, jeg halte jeg snir forskjellige andre vidskifter som vi kunne gjøre for å gjøre omstående til å stedet kunne oppeholde den bedre. Så som det er i det, så er det i kommuneskatten være så at er den sterkere oppeholdere eller en familie som sammenlagt har en årlig inntøk av 240 000, så får det tilskott til badnansikarplass. Hetta ger til at vi tar noen sosiale skipan her som er sommerføren refser faktisk somme i skatteinntøkken. Vi en år hvis du kommer opp om en skatteinntøk av 40 000, skal du opp til å tjene 30 000 mer om året og du begynner å få vinne en kronjatred. Til å si at det er eisende skipene som skulle hitje etter, hvordan kunne vi gjøre det bedre i hinnom endan, så er det vi kunne være vidt til å trykje til at stærker oppholder selv vil vidt til å lytte seg selv opp ur fategre døm. Takk for det. Daniel? Så som jeg har skilt nekvausen her, så er det eisen for å få flere bøtten til å være i fargen, og menne til unge til det som vi mangler mest er ungdom. Og her halte jeg til et som er nok så interessant. Jeg var spasereturen i byen ved døtteren kommer, og jeg skulle skifte henne. Jeg kunne ikke skifte døtteren kommer et sted i havnene, utan oppi SMS og en skitt noen på båret her. Vinnerne i fargen gjør ikke for at det kan være livlig tjabbadna familien, bare at det er i havnen. Og så alltid et annet, Smirline er en allmänt 8 helt navdøy, eller hvordan snakket jeg så enn er, og det er snakk om at du var nødt til å ha tro i bøtten for at vi skulle halta progressiviteten i bøtten og hvordan land skal vekse. Men ikke tilbud jeg på 2 vaksen og 3 bøtten. Alt jeg på 2 vaksen, 2 bøtten. Samfunnet begynner å innrette seg således at du ikke skal ha mer enn 2 bøtten. Og i bilene er heller ikke plass for det. Og så er det et annet som er øyelig interessant, som de fleste politikerne vender eier vekk fra, til at det først dreper vi til 40 bøtten om år, 35 til 40 bøtten om år. 2 skolaflokker. Og det er helt fantastisk at man ikke tør å ta det opp, da man snakker om å få mer bøtten i først. Adoptere det hvis det så skal være også. Takk for det. Hannes Ball? Jo, et annet som jeg ikke nevner til det, at en sterkere oppholder som lider av landet i det, til å være mulig 15 folk om 20-30 år. Så etter et helt aksaliga sorts potensial som vi riskerar å missa. Og annars som tar seg Johan om at jeg lakka skatten, og her vi får bedre omstøvner til sterken oppgjaldaren. Her vil jeg vite om Gatsjalen helt mena til at brakka skattagrundalegge, til annet vi at innføre alternativa skatter, transaksjonsskatt, til å si at skatter køyer for man penger over flotter, og da ser man vi handler vi partavrømt landet. Og så kjører jeg en omkøreskatt. Det er helt rett hoksa hvordan man får brekka skattar under leie, og her vi skapa flere inntøkker som kunne bedre om inntøkene bedre om mødagene anstykken oppgjalderen, helt enn at færre og skjera veitan, skjera jottaner og karmar og annet for at få lakka skatt. Takk. Petter, du en av vi mer til det der? Ja,
vi do kör det sucha kvar man inte ska ta och få tvärflov i en smäcke och minka skatten och löner ta i haltar Atlanten vill man någon se beinleis att största foringen eller en av de största foringen där de läsans utan till chat time skulle komma hemåt. Det är simpelt att efter skatt så är så lojt efter. Vi är mycket om skatten och löner så ser det för att beina hetta troblagan borster samstundes som man får till läsande komma hemåt. Tack, Johan, du är snälla med mig. Ja, nu nämnde jag Hans Paul det vid transaktionsskatten. Det som Hans Paul för att låta som här på när det vi lägger en skatt som är en transaktionsskatt så är det transaktionen som betalar skatten. Det är inte sjönvarsbudgetar och det är helt inte bilen som till döms betalar V-skatt och det är sjönvarskällor som betalar kringvarsskatt. Det är bara folk som kommer betala skatt. Så lika mycket gosse till att du röner att bräcka skattegrundläge så för det kommer att till det att du ger en egen skattabyrå och borgaren och i sista ända är snöser steg upp all där. Så skatter man ner till är inte att diskutera det här på. Och till är en sannrön till att till lag intöknar det betala mest i kommunskatt. Vi må alltså få kommunskatten ner. Vi vill nöt till att hacka den skattefria bortfradrotten. Så den skattefria bortfradrotten kommer sälja dem lag intöknar till gåar. Och till det här på när vi skulle se det in vis vi inte välja chukla om så är steg upp all där. Har det varit ett svar till Hans Paul? Hur några säger det Hannes? Ja, är inte beina samt det som man gör vi bräcka skattegrundläge. Vi har så för någon nämnt med annan transaktionsskatt som döme och ungkurveskatt. Till det att man fer efter time som man rå att jalta så att det blir mer sammansfast. Kvar ger mest transaktioner till det som flyter några pengar och det vill ofta människor för det som äger pengar. Och det ser man kvar över störst 22 utlat till det som brukar med stora bilar, stora hus och allt och annat. Så det måste jag göra mer sammanfast på via bräcken grundläge och till en stor strupläge där folk får sig stryck i förrjun och det flyttar dig och det kan vara en underlöst med tantrupläge. Det gäller trycka via bräcken skattegrundläge så att öll kunna rummas. Tack. Johan Törnar stöttar vi mig där. Ja, Lucas säger att nu tar Hans Paul som om att till ryke och det som har råd till alta. Kvar är det och hur skulle vi alla när ta som till vi kunde bara flytta intökna alltså till alltså vi måste gå ut från att det är öllösen samhällen som gör transaktioner om så där mest till att du ska färja handeln och köpa mjölkapatri så är det en transaktion och ta lägger då äsnen skatt då jag kan inte ut från att det är inte bara det ryke som skulle ha mjölk men äsnen där stiger upp i all där så utan lycka med gosset och gesta och gosset och lägger sig uppskotten så för där räka kvar den enda så borgare så samhällen Hannes Atlön. Ja, transaktionen det var bara ett döm. Det är snägg annan. Bland annat nämnt ungkurskatten och här på en värda näck rättvisare bort ut. Daniel Tor är snälla med mig. Ja, lite lavimersing. Alltså allt just nu visar det vi det här för hur skatt och att här ständer också man till att skatta bostäder. Jag vet inte om man ska skilja det som att göra till oknarskatt. Jag har alltid sagt att han det inte att här kommer så tror jag foten för den kommer jag det att. Så det är alltid rävligt viktigt att det inte man ser den i Danmark. Alla det är så äsna för att göra förmånsskatt som det här var i Danmark. Kvar bara då är en 200 kr ända när ska skatta eller vad. Och så är det att det här vi att man går kan skatta förbruk ångstans. Till dömes bensin, det snackar om gröna orskor och såna. Du kan lagt V-skatten i våra bensinstein för så det räknar ut. Ja, det är en kona som ligger äldre kona som kör en timme om månaden. Att hon ska betala 2000 kr V-skatt kvartal eller vad det är. Det är halvtid orättfärdigt, så här är allt också man kan göra. Peter, du är sista vi med. Ja, jag hade vid halta att till självsagt att man ska vicka om skatteintöknar också veckna. Och vi halta detta kan göra som vi sagt miljöskatter. Och oknarskatter är beinleis skælig. Det som oknarskatter för vissa där vi får flytta föringen in i stora betongblockar och i boer. Vi får att spänna beinen för den äldre som skulle betala skatt. Alltså en egen hus. Faktiskt leja sin egen hus, alltså liv. Och så tar det ena för färgpension så skulle betala skatt. Alltså en egen hus. Och det är att spänna bein för samfällagsborgarna. Det är farligt. Så vi skulle varva det största fralse som vi äger, nämligen oknarskatt, nämligen husen Jakob, och låta politikerna inte pilla vi hus Jakob. Ja, tack för Peter. Vi får lägga till en största vimersing charting Atlant och här kunde det ligga ett stort svär på om vi inte är färden från att ha serskipaner. Alltså vi har ju showman för adrotten inne men är det läge är det lättare med jämstilla öll. Vi börjar vid Hans Paul.
Sommer samfunnsbolkar är så mycket utsatt, sommer samfunnsbolkar är så mycket utsatta att det nej att rätta dem med hjälpande hand. Här med annat de tar stök uppehållande. Det har det så mycket ringt att vi måste tracka till nu. Och samstundes så är det ett störst växtpotential i förska samhällen och vi får starkt uppehållare hemåt. Det är 500 miljoner som kan få. Vi bara får 100 starka uppehållare vid Böttenheim. Det är en rik för pengar. Tack för Janus. Peter? Kan få spurning om det? Ja, det kan stå. Vi inte färd från serskipan? Är det lättare om vi bara jämställt? Nej, självsagt skulle det inte. Sjön ska det vara så att de ohäppna eller minne häppna eller socialt utsatta folkna i samhället skulle få en hjälpande hand. Och hur ska göras till nekvims i smada hjälpa. En lösning är sån det att minka om skattetrust i första av löner och säkert helt att landet vi ska ta ut bruka hända som utgångspunkt så är nekvar lösningar över lösningar till enliga mammor till dömes. Allt från att tillja skiparna vid flygplats och dagstånda så att det kommer att lösa sig att arbeta sin demera. Så till nekvar hotter man kan göra det på. Tack för Peter. Daniel? Självan ska man hjälpa till med andlig mamma och andlig föräldrar och det är slett inte det som jag yngsta sagt här. Det är bara till att familjen må inte glömmas. Det är eisne nekva familjer som vi får pengar på hvis de kommer hem. Det är inte bara den starka uppehållaren som kommer hem och vi tjänar pengar på som på allt som vi har. Och onkra serskipan vi har nødt til å ha. Det är alltid en samfunn, hvis vi har också socialt samband. Så det. Tack för det. Och Johan, du äger sista året. Ja, jag håller till att vi skulle fokusera på att få skattatrushnier. Vi har haft en skattaskipan för som hej en 23 fradrotter. Det här var det så att du nästan fick en fradrott om du skiftade underboxer tvärför om dagen. Och det hade vi skulle föra bort från. Så när som det är det så hade jag till att vi skulle arbeta fram emot att få skattatrushnier. Det blir inte alltid till att vi drägar fortare orsaka allmänna politik in i skattapolitik. Det har vi det andra allmänna råd till. Och det har alltid funnit till att vi arbetar fram emot det att vi får skattatrushnier och vi arbetar fram emot en ännu fler skattasee. Tack för er tid.